Ja, hejsan gott folk igen. Jag vill tala om ett program som jag hörde på Ring, eller på P1 heter det. Det handlar om bönderna i Nederländerna. De var helt förtvivlade därför att de ställde mer och mer höga krav på dem när det gäller deras skötsel av deras bondgårdar och grejer där nere. Och det var ju en del bönder som helt enkelt blev knäckta för att de hade så höga krav på dem. Och de har också bra djurhållning, ja precis lika bra djurhållning som här i Sverige faktiskt. Men det går ut på, vad jag förstod på programmet, att en del vill köpa upp, de är på väg att köpa upp massvis med bondgårdar i Nederländerna. Och vad orsaken till detta, det vet jag inte. Men något konstigt är det eftersom så många bondgårdar får lägga ner där nere i Nederländerna då. Och då tänkte jag så här, att ja, för det första så ska jag lyssna ännu mer på det här programmet. För det var väldigt intressant faktiskt. Och det är skrämmande att EU har så stora krav på bönder. Och det kommer väl vara likadant runt om i hela, alla bönder runt om i EU. Och de här stackarna, de var rädda för att de skulle behöva importera alla köttvaror och alla andra jordbruksvaror. Och lägga ner sina jordbruk på grund av att någon betalar miljardbelopp för att köpa upp deras jordbruk runt om i Nederländerna då. Och då tänkte jag så här, att det här kommer väl till Sverige också. Så mina böner helt enkelt. Jag säger så här rakt av till Sverigedemokraterna. Om ni är rakryggade och visar bönderna här i Sverige att ni vill dem väl, så tror jag att det är mycket att vinna på det. Det ska inte vara taktiskt för att få röster. Vi måste ha våra bönder kvar i Sverige. För tänk om det ställs ännu högre krav på bönderna här i Sverige. Och vi i princip blev tvungna att importera från bönder från andra länder som kanske inte har så höga krav som vi har här i Sverige. Och här, djurhållningen i Sverige är ju väldigt bra, vad jag kan förstå. Man är ju ingen bonde själv, men jag menar så här. Åkesson och SD, Sverigedemokraterna, har ju sagt att de ska värna om landsbygden och i förlängningen bönderna. För vi måste ha våra bönder kvar. För vi ska inte bli beroende av andra länder och importera för dem. Har vi inga bönder kvar och bondgårdar och som ser till så att vi får mat på våra bord, ja, då är vi illa ute. Det var ju tack vare att under andra världskriget som att Sverige klarade sig på grund av att vi hade väl många bönder som såg till så att vi fick mat på bordet, och att då gick det ju bra. Då värnade vi om bönderna. Alltså, man var ju inte med själv på den tiden, men i principen är det att politikerna då på den tiden värnade om bönderna rakt av. Det är faktiskt grundbulten i hela maskineriet, i hela systemet, i hela Sveriges, våra kära fädernesland. Det är ju se till så att för det första, före nummer ett, att bönderna får den hjälp de behöver.
De är värda det. Jag är beredd att betala några kronor mer för mjölken och för köttet och för våra matvaror här hemma, för att vi ska ha våra bönder kvar. Och därför vädjar jag till Sverigedemokraterna: gör någonting för landsbygden och bönderna. Gör inte som Socialdemokraterna har gjort, monterat ner allt. De har väl tagit bort ungefär långt över 250 bondgårdar som de har lagt ner. Om inte 270 kanske till och med det är nu. Och de har det svårt nog ändå, de som håller på. Det vet de bäst själv. Så därför är det en uppmaning till Sverigedemokraterna att se till så att våra svenska bönder får det lättsammare. Och då, du sa ju det nu i ditt sommartal, Åkesson, att du var för att bönderna skulle få det bättre. Och det har du sagt åtminstone i andra sommartal. Så visa vad du går för nu då. Visa att du är en rakryggad svensk som älskar Sverige, att du är en riktig Sverigevän och framförallt att du är en vän för de som bor på landsbygden. För som jag sa tidigare, tack vare våra bönder under andra världskriget så klarade sig Sverige sig bra. När vi var isolerade från omvärlden. Men sen finns det ju sådana där som har sagt att ja, vi skulle inte klara oss utan invandring och dylikt. Vad då? Vad har det med saken att göra? Det gäller ju våra bönder här. Vi var isolerade under andra världskriget och då klarade vi oss väldigt bra. Om man ska gå in på den fronten och prata om det här med, som de skriver nyligen i Nya Tider, att vi skulle inte klara oss. Vi klarade oss mycket bra. Sverige klarade sig mycket bra när vi var isolerade under andra världskriget. Så varför ska vi inte klara oss nu då? Svenskarna är ett duktigt folk, ett arbetsamt folk. Och bönderna är väldigt viktiga för Sverige. De är arbetsamma och jobbar, går upp tidigt på morgonen för att vi ska få allt ifrån dem som de odlar. Och allt köttvaror och grejer. Så det är Åkesson, SD, jag ber, gå fram med en politik som ni talar om, där ni talar om att ni värnar mer om landsbygden och bönderna. Det är så viktigt för att vi ska kunna klara oss själva. Alltså, jag tycker att de är värda det. Alla bönderna. Hela svenska folket är värt att vi ska ha ett öppet samhälle. När det gäller jordbruk och en levande natur. Och alla skogsägare som jobbar också febrilt för att vi ska ha en öppen natur att leva i. Det finns folk som kommer efter oss. Vi måste tänka på dem. Så det är deras framtid. Hur ska vi kunna titta dem i ögonen om vi inte bryr oss om dem som kommer efter oss? Så tänk på det, Sverigedemokrater. Se till att bönderna får det de vill ha. För att vi ska kunna... Vi ska inte vara beroende av andra länder och importera från andra länder. Absolut inte. För att vi ska ha ett välfärdsland värd namnet, så börjar det där.
Och sen ska ni, så är hela maskineriet igång. Och om ni sänker bensinpriserna så gynnar inte bara bönderna, gynnar hela Sveriges rike, hela folket och alla. När maskineriet väl är igång, så vi är kända för att många fina uppfinningar och allting, då är jag helt övertygad om att blir det lättsammare för företagandet och bönderna, det är ju också ett företag, och alla andra företag, stora som små, de kommer växa om ni bara hjälper till. Det går inte om man ska betala dyra elräkningar och dyr bensin, drivmedel. Om det är alldeles för dyrt så är det väldigt svårt att överleva som företagare. Och det gäller på alla plan. Jag har pratat mycket om det här med bönderna. Och det ligger någonting i detta, hur viktigt det är att vara helt oberoende och inte beroende av andra. Då talar vi oss bättre. Och avslutningsvis så vill jag säga som så att det kommer att bli mycket mer hårdare krav från EU i framtiden mot bönder och alla andra. Så därför bör vi lämna EU omedelbart, och vi ska inte gå med i NATO. Vi ska bli självständiga som vi var en gång i tiden. Vi hade haft fred i över 250 år. Och nu ska de tvinga på oss att gå med i den här odugliga apparaten. Men för att återgå till det här med bönderna som jag började med att prata om. Glöm inte det, Åkesson och Sverigedemokraterna. Visa att ni är ett parti som bryr om dem. Och gör det omedelbart. De måste få de förutsättningarna de är värda. Nu har jag tjatat tillräckligt. Tack för att ni tittar. Prenumerera, det gratis. Och tryck på klockan där nere så får ni nya anvisningar. Och är det så att ni vill swisha en slant så kan ni göra det till 0739 448241. Vi säger så. Hej då.